Välkomna till Arnstrands husbilsresor. Det är dags för en ny husbilshelg och vi är jättetaggade. Hoppas ni också är det. Det ska bli roligt. Det ska bli skönt och det ska bli kul att se något nytt ställe. Vi kommer inte vara helt nya på de här ställena i och för sig. Men... Och nu har jag redan sagt det här en gång på våran film. Ni får se det istället. Jag hade inte tänt lamporna, men nu ser ni hur det ser ut när det lyser här. Så att ni får se det när jag inte hade tänt så mycket lampor. Förra gången vi var ute så hamnade vi på Hälsö. Och hamna, det var ju kanske fel uttryckt, för det är ju inte så att vi hamnar någonstans bara naturligtvis, utan vi väljer ju naturligtvis. Och den helgen ville vi till solen och tänkte att nu vill vi ha sol och fint. Men den här helgen har vi inte tänkt på det. För vi vet inte riktigt vad vi ska använda för app. Vi har glömt det. Och ni som har en bra väderapp där man kan få fram hela Sverigekartan, vart solen är. Jag vet att Nille och Micke har det. Men jag har glömt att fråga dem också. Men skriv gärna i kommentaren om ni har någon bra app. Där man kan få veta var solen ska vara. För att då när vi var på Hälsö så var det ju så otroligt dimmigt. Och det var så dimmigt så vi var lite dimmiga, både jag och Patrik. Vi var lite så här... Ni måste tycka att vi har varit jättetråkiga i den här filmen. Ibland är man tråkig. Ibland är man tråkig. Ibland är man piggare och gladare. Och den här gången hoppas jag att vi ska vara lite piggare och gladare. För det var verkligen inte... Vi var inte särskilt uppåt den helgen. Nu håller jag på att prata här samtidigt. Men ja, välkommen! Vi åker mot Karlsborg. För några år sedan när vi var ute vid 1 mars, det ringer väldigt mycket här, då åkte vi ut till Karlsborg faktiskt för att vi skulle kolla Vasaloppet. Men våran gasol tog slut mitt i natten och vi hade ingen mer gasol och det var svinkallt ute. Så vi fick leta upp närmaste mack för att fylla på gasol eller köpa en ny flaska. Det är bara det att på mackarna, på mitt i nätterna, så finns det ingen som kan gå ut från macken. De kan inte gå ut till förrådet att hämta en flaska, för de får inte lämna lokalen. Så att vi var på 2 mackar innan klockan hade slagits 5, tror jag. För att försöka få gasol. Men det gick inte. Så vi åkte hem istället och la oss i soffan och tittade på Vasaloppsstarten hemma. Den här gången är vi förberedda. Vi har gasol fyllt. Vi vet att vi har en hel full flaska. Så att det ska nog gå bra. Var det dags? Vad gör du? Ska jag tanka? Eller ska jag prata? Eller ska jag... Ja, du kan tanka. Ja, vad är det då? Det var lite jobb med Gröna Lund. Du jobbar på Gröna Lund alltså? Jag gör jobb för. Ja. Men nu ska vi tanka vatten då. Okej. Det står en kruka där och lite sånt som... Men det kan ju inte du rå för, i och för sig. Vad är det vi gör nu? Fyller vatten i kranen, i systemet. Då kan vi inte ha krukor i... Panna. Vi fyller den här värmepannan. Ja, okej. Varmvattenberedaren. Okej. Okej. Are we ready? Yes. Ja. Våren närmar sig med stormsteg. Det är ju så härligt. Det är ljust ute och klockan är 3.
Det brukar vara just nu under 3 för sig. Ja, precis. Men vi kommer iväg lite tidigare idag. Det är ju helt fantastiskt. Vi börjar köra mot Karlsborg i alla fall. Sen som jag sa så ska vi till en eremitplats. Och det är premiär för oss att åka till en eremitplats. Vi har bokat. Nu kommer jag inte ihåg vad stället heter, men det kommer ni få se när vi närmar oss. Okej, är vi redo snart? Nu kör vi mot Skövde, Karlsborg. Just det, vi skulle handla någonting också. Oj, det var en gammal husbil. Follow that house car. Mm. Okej. Här ska vi gå in. Jakt, skytte, fiske, outdoor, science. Silence is golden. Kolla vilken cool butik. Vad jobbigt om man gjort så här med parkeringen, att de är så här zigzaggen. Ja, det blir ju jättesvårt att gå emot reglerna och ställa sig rakt in. Det måste du ju nästan göra. Ja. Skit, det finns så mycket plats ändå. Om vi inte ställer i gruset här. Nu står vi här. Nu går vi in här då. Första gången. Kant. Kommer du? Ja. Oj, hjälp. Gå in i stenen. Den här, jag tror att den är ganska ny i den här butiken. Oj. Foder. Oj, det där var fint. Welcome to our passion. We stayed up till the morning, talking till the first light of dawn. Just like that, without no warning, it hit me so hard. Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to. I done messed it up again. Yeah, I'm sorry if I crossed the line. What am I supposed to do right now? Baby, I'm falling for you. What I would do for you to love me too. No, I can't hide it no more. What I would do for you to love me too. I try to tell what you were thinking, what you might feel for me. And I know that we've been out drinking, so maybe this ain't for real. Oh, I'm so sorry, girl, I didn't mean to. I done messed it up again. Yeah, I'm sorry if I crossed the line. What am I supposed to
tycker jag. Men om det är någon personbil så kanske det är så att de kan backa lite. Här har vi en sån här mötesskylt dessutom, så det är lugnt. Eller motlut, som min pappa sa tidigare. Känns det mjukt eller? Ja, vad gott det ska bli med mat. Jag är jättehungrig. Hjälp mig så att fy nervös jag blir. Vänster. Fortsätt på Fröschen i 800 meter. Slirar vi nu eller? Ja. Fy. Det är traktorer som går här. Det är lite så här, lite så fruset och mjukt. Fortsätt på den här 800 meter säger han nu. Men det finns säkert någon bra traktor i närheten som kan dra upp oss. Om det skulle... vad är ställen man kan stå här. Ja. Går det inte så får vi åka någonstans. Så inte ut någon gräsmatta. Nej, det kanske är svårt. Det kan vi nog inte göra. Och risken är att det är gräsmatta. Det kanske hade varit bra med den här ställplatsen längs vägen ändå. Det här tror jag. Nej, det är en bit fram. Det har varit jättebra. Men fy, är det läskigt alltså. Den här vägen var den som gick tillbaka ut också. Ja. Det bara, ser du tänker på flyktvägen. Hur ska vi komma härifrån? Okej. Vi ses, hoppas jag. Fy. Okej. Nu gick han ut och leta. Jag får tända lampan. Vi har ingen ficklampa heller. Det är massor med grejer vi kommer på hela tiden att vi behöver ha. Nu så känner jag att jag har en strålkastare i pannan. Jag släcker den lite. Det gick ju sådär. Den gick inte släcka. Så. Ja, man ser ju inte någonting. Då var vi framme. Underlaget är ju inte det bästa, men det är ändå så pass hårt att vi kan slappna av, tror jag faktiskt. Det var väldigt blött på vägen lite längre bort. För traktorerna har kört en hel del. Men nu står vi här och det är ganska hårt. Vi ser ju ingenting, vi vet inte alls vart vi är någonstans. Eller det vet vi väl, men vi vet inte alls hur det ser ut. Men det är någon typ av gård. Så, nu är det då mat som gäller. Och då tänker vi oss att vi ska göra bakpotatis. Bakad potatis med grillad kyckling. Och jag har satt på ugnen. Den är igång. Tar vi fram kycklingen. Som köptes varm. Men den har jag ju fått stoppa in i kylen så länge. Så ska vi öppna den här kontoten i ugnen. Och så in med potatisarna i mikron. Jag är jättehungrig nu. När jag bakar potatis så gör jag det alltid i mikron, för jag tycker det är smidigast. Och då brukar jag lägga det på en hushållspappersbit. Lägga på potatisarna på den. Sen så trycker jag i gaffeln några gånger i potatisarna. För att öppna upp lite.
Så. Och sen kör in dem i mikron på max. Ibland tar det bara 10 minuter, ibland tar det 20 minuter, ibland vet jag inte riktigt. Ibland så blir det bara... Jag har inte koll på det hur lång tid det brukar ta. Egentligen gör jag så här att jag lägger över pappret så här. Så. Och så in i mikron. Ska vi bara få lite ström här också så att vi kan köra igång den här. Annars så använder vi invertern. Okej, har vi ström? Det ser inte ut så här men... Nej. Det är ingen ström. Måste man betala först? Och medan kycklingen håller på att bli varm i ugnen och potatisen blir bakad i mikron så tar jag fram till sallad. Och när vi är ute och åker med husbilen så har jag alltid, nästan alltid, färdiga påsar med sallad. Som är lätt att klippa upp och sen försluta med någon påsförslutare. För att det ska vara enkelt. Lägga upp det lite på varje tallrik så här. Till den här potatisen och kycklingen så brukar jag alltid köpa en färdig sås. Jag gör inget eget. Jag tycker det är smidigt för mig som går att köpa färdiga. Speciellt när man är ute och reser så här. Och jag fick nu den här gången tag på en som heter lätt crème fraîche med parmesan och vitlök. Och den kan man ju ha direkt i liksom. Så när man då öppnar upp potatisen så kan man sätta en liten klick smör och sen lite sån här sås till. Sen brukar jag oftast också köpa lite mozzarella. Och nu använder vi den här mozzarellan, en utav dem använder vi till detta. Egentligen så ska jag spara den för att vi ska ha det till macka också. Kallt vatten. Pumpen är inte igång. Vi ska ju göra så goda mackor. Jag tror jag sparar den förresten. Jag vill inte göra slut på den. Vi sparar den tills imorgon. Här måste jag visa. Jag köpte nya tekoppar till husbilen. De tycker jag var väldigt fina. Via Maja heter butiken. Jag tror de kostar 79 kronor stycken. Sånt där. Porslin. Lätt porslin. Men vi hade några gamla gröna turkosa sen innan. Som var så smutsiga i botten. Och jag kände att jag vill ha någonting nytt till husbilen. Så jag köpte 2 sådana. Jättefina. Super. Okej. Men då skär vi lite tomat istället. Struntar i den här osten och tar den på mackor imorgon istället tillsammans med basilika. Vad hände? Det kanske är en flimrar där. Men det är så. Nu ringde ägaren till ställplatsen här då. För jag hade smsat han. Och det är ingen el på i det här elskåpet då. Jag har ju i sig märkt det. Men... men det finns ett annat uttag vi kan få låna här borta på huset. Så nu ska jag gå ut och leta efter det i kylan igen. I mörkret. Tar du med din telefon så du kan... Jag får ju flytta bilen lite grann då. Vet du vad vi ska köpa till husbilen? En kniv, en morakniv och en ficklampa. Okej. Nu kan du försöka få igång kylskåpet. Ja. Det är nog att indikera att gasen är slut då förmodligen. Tror du? Fast den var inställd på batteri. Den ska vara på auto. Ja, den satt jag på auto förut. Ja, jag kollar det. Lite den då. Jag ska hålla i den. Så kanske släcka lite och se någonting.
Behöver jag gå ut? Nej. Men om vi släcker så behöver du inte det. Vi får flytta bilen för våran elsladd räckte inte fram till själva stolpen. Så ska du bara liksom köra fram och sen backa lite närmare till vänster, eller? Det finns inget i vägen, jag har kollat här. Det är bara att åka ut där. Okej. Jämte den bilen. Typ. Ganska mysigt. Så. Ja, de här broddarna tänkte jag att vi skulle använda när vi är ute och hajkar. Håller du lite i glaset? Yes. Lät han ung eller gammal eller? Ja, han lät ju lite som en sån här ortsbo liksom. Skövdebo. Typ. Eller Tibro. Ska vi se vad hans bil är nu då. Ser du någonting? Eller ska jag gå ut? Inte något. Ingenting? Fortfarande ljus där inne. Det är de här lamporna ovanför dig som lyser. Ja, det är väldigt dumt att de ska gå igång liksom. De går inte att släcka. Har jag märkt. Men du tar all belysning. Ja, där. om du bara stannar så... Ja, han var lite förvånad tydligen att vi kom hit. Han sa att han hade en husbil här ungefär en gång varannan vecka. Men nu är vi här. Nu sätter jag på då. Lite ljus. Ja, nu ska jag koppla i elen. Man kan ju tända där ute kanske. Så vi ser. Ja, myskläderna är på. Och snart så kan vi sätta igång den här potatisen. Det blir jättegott. Okej. Det vi behöver ha mer, det är ju smör och salt. Det brukar man alltid behöva extra. Åh, så mycket salt, eller så lite salt hade vi. Jag har inga tepåsar i den. Nu får vi fylla på här. Jag bara kolla så att jag står där och visar magen. Jag har ingen lust med. Jag har gått bananas på rooibos-te. Det är det enda man kan dricka för att kunna sova på natten. Det här var ett lemongrass te. Den är inte riktigt lika god som vad jag brukar ha. Vanilj brukar jag ha. Men den är god den här också. Konstigt kan ni kanske tänka att jag lägger över tepåsarna i den här. Men har man köpt såna här Tupperware-burkar som är ganska nydyra, då vill man använda dem någon gång. Och då var det ett bra tillfälle. Så. Kross på den. Så. Så, lite salt. Lite lätt crème fraîche. Det där. Nu knastrar det i ugnen, så nu är det färdigt i ugnen. Det var ju bra. Väntar vi bara på potatisen också. Sen har vi köpt en sån här liten blåbärspaj färdig med vaniljsås. Och den tänker jag att jag sätter in direkt. Så den står här medan vi äter på lite eftervärme. Så jag stänger av ugnen och så får den värmas på lite grann där inne. Det blir jättegott. Detta. Vilken fest. Så. Nu väntar vi bara på maten.
Och vad gör man medan man väntar? Jo, man löser korsord. Naturligtvis. Korsord är semester. Trots att vi inte är på semester så är det... Ja, nu fick vi TV-kanalen. Mot Skandinavien, och det kommer vi märka lite mer av. Kommunens besked ikväll är att man inte har beslutat när skolan och fritidsgården ska kunna öppnas. Okej, nu har vi... Nej! Nu! Det skickar jag. Precis 09:00:01 skickar du. Nu ska jag se om det ligger på skicket också. Ja, det här är våran tidtagning för skicka iväg anmälan till Elmia. Och vi hann precis. Ja, det är skickat. Ja. Bra jobbat. Ja, men god morgon. Då har vi vaknat till här i strax utanför Karlsborg på en ställplats. Som jag ska kolla vad den heter. Nytorpsgård tror jag. Frökärr. Jag checkar det så får ni strax det också. Det är lite spännande när man kommer fram på kvällen och det är komplett mörkt. Man vet inte riktigt hur det ser ut runt omkring. Det var lite spännande igår här. Jag ska ta och visa er lite på ställplatsen här. Men nu ser vi. Det är öppna fält runt omkring här. Om vi ser bakom här så ser ni. Vi står precis vid åkerkanten här. Jag gjorde ett inköp igår här på såna här broddar. Anna-Karin köpte det. Jag har redan ett par som vi ska ha om det blir halt ute. Kan alltid vara smidigt. Men jag tar med ett litet varv här runt den här lilla ställplatsen. Som är en liten privat ställplats. Men man har gjort i ordning fint här med en väg ner. Där uppe går vägen förbi då, en liten väg ner. Och sen kommer vägen ner. Och sen har man gjort i ordning en liten infopoint här borta. Och sen längst ut på ställplatsen här så finns det elanslutning då. Här kopplade jag in mig igår kväll när det var mörkt och kallt här, men fick inte igång det. Det visade sig, jag ringde till ställplatsägaren här och han sa att det var ingen el påkopplad där för det är så få som står här nu på vintern. Men han fixade så vi fick ta el borta i den här lilla stugan här istället. I ett uttag på väggen där. Så det löste sig fint. Och sen den här lilla ställplatsen då, den har färskvatten här från en egen brunn som man har. Som man kan ta här. Och sen bakom här då så finns det att man kan tömma toaletten. Nu har ju vi förbränningstoa på våran, men däremot gråvattnet har jag med en dunk som vi kan ta ut i och hälla i där då, så det blir bra. Det blir bra. Nylyckegård heter ställplatsen då. Nylyckegård. Det finns en liten karta också här var man får stå då. De har en egen postlåda här också, helt otroligt. Så är det en gård där det är privat. Och här ser ni förresten. Vi kopplar elen där på huset där och så har vi dratt kabeln över hit. Bakom oss nu då har vi vaknat upp till den här åkermarken och öppna fälten. Väldigt lugnt här, vi har inte hört någonting i natt alltså. Nu hoppas vi på lite sol idag, att det ska bryta igenom lite grann. Ska vi åka förbi Karlsborg och sen norrut här till en eremitplats. Vi kanske stannar till i Karlsborg och kika lite också. Kanske kör in lite vid Forsvik slussområde också. Det är alltid kul med lite slussar. Ja, så ser det ut. Vi kan ju se också, vi körde på lite grusvägar och grejer igår kväll här. Det syns ju på bilen nu då. Men det ska användas. Men vi tar och gör oss i ordning så ska vi ge oss av om en liten stund här. Så får ni hänga med mot Karlsborg och vidare. Vi ställer undan våra prylar. Så att inte de ska flyga någonstans. Okej,
lite ljus här. Det var en fjärrkontroll till det här. Till? Ja. Har vi? Eller har de? Vi har. Skulle ha Vad ska du ha? Ja, okej. Duschningen klar. Härligt. Vi gillar våran dusch. Verkligen. Vi gillar våran husbil. Verkligen. Kan man ju lugnt säga. Så. Då är det snart dags att åka. Hoppas på lite fint väder inne i Karlsborg. Vi ska åka in till Karlsborg. Patrik pratade om någon Jäkneviken, kan ha varit så. Någonting. Vi blandar ihop det med Västerås. Jäkneparken. Nej. Vad hette det stället? Jäkneviken. Jäknesundet. Ja, men jag står här och förklarar att jag blandar ihop det med park. Västerås Jäkneparken. Du kommer in mitt i meningen. Gå nu. God. Ja, det är alltid spännande att få en bild av en plats dagtid. Jag beräknar rutten. För att se hur det verkligen ser Rutten ut. inkluderar vägar utan Det såg helt annorlunda ut än vad... Kör till den markerade rutten. Nej, det gör det inte. Det ser inte annorlunda ut än vad jag trodde. Det ser ungefär precis ut som det gör på en svensk landsbygd. Vi kan ju fira nu för vi har fått en plats på Elmia. Ja, precis. Elmia-platsen är klar. Alltså KB-klubben. Alltså KB-klubben. Om man är med i KB-klubben så kan man då sitta med fingret redo klockan 9 den... Vad är det idag? 2 mars, va? Nej, det är 1 mars. 1 mars. Trycka iväg ett mejl, prick klockan 9. Nu kanske vi inte ska avslöja det här, men det är i alla fall så man gör när man är med i KB-klubben. För att få en elplats på Elmia. Det är inte vilket mejl som helst. Eller, Nej, det måste vara specialmejl. Man kan inte bara skicka ett mejl till ordföranden utan man måste vara med i KB. Här inne är ställplats också. Vadå här inne? Ja, men det är lite svårt just nu. Oj då. Menar du att det ska vara... Stod det att det skulle vara en ställplats där? Det står att det var på den här kartan att det var en ställplats där. Okej. Ja. Vi ska åka tankar nu då. Mm. Jag sa just att i Västerås... Ser du något där ute eller? Nej, jag ser att det är ingen bil i alla fall. Ja. Det kommer bli en svår sväng här. Jag sa att det var liknande, att jag blandar ihop det med Jäkneparken. Jäkneberget heter det. Men nu ska vi till Jäknesundet. Ja. Jag kommer ut. Alltså vad glad man blir när solen skiner. Ja, Jäknesundet är en väldigt fin liten badvik med klart vatten och berg runt och en sandstrand längst in. Har vi varit här tidigare? Nej, jag bara sätter på bild och hört talas om det så att det Sväng mot vänster. är väldigt roligt att svänga där, skulle jag knappast göra. Om 200 meter sväng åt vänster. Om 200 meter ska vi säga. Ja, den ville in på den grus. Ja. Då ska vi ta oss ut tillbaka till väg 149 mellan Tibro och Karlsborg, eller hur? Ja, sista stund båt i skogen. Sväng mot vänster. Är den god eller? Va? Jag ville att du svänga in där. Nej, det går ju inte. Följ vägen 1 kilometer. Det fanns ju ingen väg där. Jag kan ju inte vara inställd på bilar, men jag måste kolla över det igen. Kanske är inställd på att promenera. Ja. Honey, put your phone down. I know you've been hurting. The spiral